BFG, el anillo. Potencia cojunar, lesa cojunar, se escrita por odar, do harvi tu exopitil tu elicameniti otta. Viborearme multiplica hun, so vi dividerar, de mutsat sentil multiplica hun, harvi exopitil tu elicame, forti nio, vira urto nio. Tarvi ruten urtil boda, sarvi ex elicame, positiv eller negativ hui. Sarvi ex sub et elicame, hui, ex sub tu elicame, negativ hui. B, vi har fem, ex opitil fem. Jag ändrar. Elicame 90, dividerar vi båda led med 5. Så har vi x upphöjt till 5 är lika med. 9 dividerat med 5 är 1 och sen har vi 40 är 18. Och sen tar vi, det finns två sätt att göra den här. Antingen ni tar en femtedel till båda led. Så att den här blir 1. Så har vi 18 upphöjt till en femtedel. Eller ni kan göra på det här sättet. X upphöjt till 5 är lika med 18. Tar ni femte ruten ur till båda. Så de tar varandra också. Så har vi x är lika med femte ruten ur 18. Har ni mer än vill ni ha miniräknare så har vi 18. Ska man göra här med den här? Jag tror det går bra här. Ja, det blir bra. 18 upphöjt till 1 dividerat med 5 eller 0,2 kan ni skriva också. Är lika med. Så 1,78. Så här är x är ungefär där. 1,78.